Ja, det är kameran. Jag tycker det går med kameran. Okej. Hej och välkomna till The Culling. Hej. Och nu är vi i vildmarken och gömmer oss i detta överlevnadsspel. Okej, jag och Andreas är en skvadron och Walter och Kalle är i vanlig ordning en skvadron. Jo, ja. Även fast förra omgången gick det jättebra för oss. Jag är en grotta, ja. Jag är det huset ni räddade mig förra gången. Okej, okay. Ja, men det är bra att vi börjar kunna märka ut saker. Vi kommer för evigt vara huset där vi räddade Kalle. Mm. Ja. Oh fuck, jag är redan i engagement. Är du? Nej. Ja. Det är inget bra. Det är jättedåligt. Klarar du dig, Andreas? Kalle, håller du dig i det där huset så försöker jag ta mig dit. Han jagade bara bort mig. Det är, vad heter det, ingen fara, jag klarar mig. Bra. Nice. Bra jobbat, Andreas. Fun fact är ju att Andreas och Walter har aldrig varit de som har dött först i vårt lilla fyramannalag. Nej, det känns som det är dags. Alltså, jag har redan, Kalle, en kniv. Ser du skylten, det Kalling-skylten? Jag ser Kalle. Nej, vänta. Ska se. Jag ser Kalle. Jag ser det Kalling, fast det finns på tre olika sidor. Okej. Okay. Kalle, jag är på väg mot dig. Jag var inte just vid det huset som ni redan med. Jag var ju ett liknande hus. Kalle, du är på vägen in i ditt hus. Är det? Jepp, det kan vara Adrian. Jag är på väg in mot huset. Ja. Då, alla vi har träffats nu. Det är ingen som bara går och kollar. Alltså förutom Andreas. Ja, alla vi förutom. Är det du, Adrian? Ja, det är det. Jag öppnar en dörr nu. Hugga, hugga. Okej, jag har Walter inne. Tjena. Har det är en massa gaser jag har. Har du något vapen till mig då? Jag har ingenting. Jag har ett spjut ifall du vill ha. Ja, men gärna. Men du har en kniv, Walter. Ja. Okej, okay, jag går bara utanför och försöker crafta. Vadå? Vill du ha kniven? Ja, tack. Jag aktar på det. Oh, akta dig! Men, muchacho! Okej, okay, jag går ut och försöker fixa ett spjut där. Det är så man så här ger saker. Där kan du göra spjut det. Okej, okay, just nu känns vi som stenålder så vi måste ju röra oss vidare. Okej, okay. Jag ska bara vi rör oss mot Andreas då. Alltså Adrian, du får leda vägen för att jag kan ju se Kalle. Yep. Och Kalle kan se mig så. Jag väntar bara på Karl-pedalen. Så följ jag med ser, mig. Jag är på väg mot er, jag ser ju Adrian. Följer vi efter. Se till om ni ser en pinne så kan jag göra ett spjut av min. Men du gick ju förbi en pinne tidigare. Ja, kanske. Det är ingen pinne. Jag kommer upp över krönet snart. Mm. Jag kan se dig, Adrian. Okej, okay, vi svänger ut här till flygplatsen. Här är en pinne. Är det Andreas? Ja, ja. Andreas kommer nu. Okej, här är en pinna. Ja, titta en pinna. Jag tar den. Tar upp den där. Sista. Så. Jag tänkte vi går och kollar flygplatsen här. Det låter som en bra idé. Hela laget är samlade. Det är första ja, gången men, vi alla shit, fyra. Shit, vad snabbt det gick. Ja, men för att det är en gas. Läcka. Dra inte igång den, Kalle. För i helvete. Du får lugna ner dig nu. Eller? Hör du jag behöver 5 poäng till att låsa upp den där saken. Du har ju gjort bra ifrån dig i sådana fall. Ja. Yeah. Jag kan sälja en strong midman. Jag hittar en man-tracker. Alltså, det är jättesvårt när vi är alla tillsammans för den kommer bara peka på mig och ladra. Det är bara en som är död. Det är ju mindre bra. Den har committed suicide. Vem är det där? Walter. Ja, det är jag här. Så, nu har jag 55. Så jag öppnar den här lådan. Det är rymt. Det känns som jag säljer Iron Skin för jag kommer aldrig liksom vara bra nog för att bara liksom, men jag ska nog använda den. Mm, men man gör ju det innan man engagerar någon. Ja, vill du ha den istället då? Jag kan ta den. Är stunken ranged? Eller är den en taser typ? Andreas, yeah. Jag står stilla. Där är du. Jaha, men... Vänta, vem är där borta? Jag kan inte plocka upp den. Är det Kalle som kommer där? Ja, det där är Kalle. Hoppa, just nu. Jag kan inte plocka upp den här, Walter, så du kan ta den och sälja den om du vill. Kan du inte plocka upp den för? Nej. Jag ska inte kunna samarbeta. Jag kan inte heller plocka upp den. Jaha, det var ju tråkigt. Vad gick den sönder eller? Vi går vidare till de här båsen där borta. Där borta, två stycken där borta. Va? Om ni kommer ut till de här... Ser. De här längs liksom... Vill ni att vi... Ska vi ta dem eller ska vi ta gasen och springa? Vänta, de är mot varandra? Vad har de för någonting? Yxa har en av dem. De är för långt bort. Vi kan charge dem. Okej. Okay. Om vi vill. Okay, jag går höger. Jag går höger. Jag hänger med Arden här va? Ja. Yeah. Det finns en låda, en item crate, jag tänker ta den först. Ja, jag skyddar dig. Kan jag se en butcher knife. Nu får, ni måste komma ner vänster eller han springer. Han flyr. Jag ser.
Jag går upp här, jag går upp för berget den här rundan. Kom då, visa vad det går för. Jag och Kalle konfronterar honom nu typ. Vänta, är det du Adrian? Ja, det. Jag hoppar nu, det hade jag. Han springer iväg, båda de springer iväg. Ja, men då, vi kommer nog inte kapp dem. Nope. Ja, vänta, vi ser hur lägger de pallar. Ah, okej, ska vi skita i dem eller? Jag kan ta explosive run dock, då springer jag snabbare. Okej. Ska vi gå till mitten? Ja, jag tänker vi gör det. Okej, vänta. Vi har ju Andreas som efter dem. Vi kan inte lämna Andreas. Men jag kommer tillbaka då. Okay. För om jag är själv mot två så kommer jag ändå dö. Det spelar ingen roll. Vi går till mitten nu och tar loot pinjätan. Någon av oss kommer dö på grund av... Ja. Men vi är Alltså, vi kan gå och titta och se ifall det finns någon där. Men det jag känner är att vi måste ha någonting att skjuta ner den med först. Jag kan göra en pilbåge. Jag gör en pilbåge nu. Okay. Vad har du för vapen? Jag på. En sån där markerad pistol. Vart är ni då? Kalle Walter? Jag är inte. Ni har lämnat oss. Hela jävla. Walter är... Där är Walter. Där är de här båsen. Vi är på flygplatsen igen. Eller här, jag är till vänster om den typ. Eller höger. Ja, vi är, okay. De är vid det här tornet ungefär, Andreas. Okej, vi drar dit. Oh, det är så allvarlig let's play det här. Det är helt otroligt. Vi måste ju vinna. Walter, kan inte du dra in lite skämt bara för att liva upp det? Ja, shit. The Culling. Kalsonger, va? Snyggt. Det känns som vår cam kommer dö snart. Det är väldigt lite batteri kvar. Ja, men det är lugnt. Det är kanske när som helst. Det är kanske att den dör i det här avsnittet. Om inte. Okej, vänta. Aktivera gasen. Ja, det är Kalle. Vad fan? Jag tänkte, vad fan? Vem är det där borta? Klassisk Kalle. Jag har bara tvungen crafta lite punji sticks. Det är jävligt bra. Får man funk för att aktivera gas, eller? Jag vet inte, jag tror på det. Vi borde försöka sätta ut. Där är den. Är den? Jaha, den. Jag skjuter bara ner den så kommer den i crate. Ser ni? Plattformen i mitten på runwayen. Jag ser, ska vi... jag vet inte hur många det är som är här. Till vänster om... Alltså det är, okej, jag ser två direkt kan jag säga. Vänta, jag springer fram och tar den här. Nej, jag vågar inte. Jo, jag springer fram och tar den här lådan. Jag tar den här lådan. Okej. Det alla är... Kalle är uppe. Jag har en compound bow. De jagar varandra, det är fyra pers där. Jag tycker vi ska backa. Pass. Fem, vi backar. Ja, jag står och siktar. Vänta till, låt dem döda varandra. Är det bara någon kvar sen, då plockar vi den. Vänta. Ja. Jag droppade en. Fick du en av dem? De måste ju ta den. Jag sköt ner en låda. Aha, okay. Jaha, jag trodde du dödade en människa. Nej, de är fyra pers där nere. Jag skjuter in lite pilar. Det är ingen av er är i skiten, va? Nej, jag står och skjuter på skiten. Jag markerade fienden med sån här biken. Ja, det är grymt. Fast alla vet redan att de är där. Ja. Fortsätt bara skjuta alltid. Oh shit, jag har ingenting att skjuta med nu. Alltså jag är så sjukt dålig med pilbågen så det finns inte. Andreas, du där uppe. Walter. Jag vaktar dig, Walter. Hur ser det ut? Är det någon som tar lådan? Walter tar den, Fy fan vad grymt. Jag har en jävla Walter har en jävla submachine gun. Jag har submachine gun nu. Ja men du, vi går bort hit till det där huset, det ser stängt ut. Ja, vänta en sekund bara, jag ska bara fixa till speed. Kalle? Ja? Yeah. Du har dåligt med HP, du kan få en medkit av mig. Okej, okay, nice, jag ska bara droppa här på. Okej, okay. Ska bara droppa något här. Oh yeah! Droppa den, här. Där är medkit i röda. Första nice, gången det går bra för dundspelare. Du kunde plocka upp den. Ja. Yeah. Nice. Ta upp den här. Mukman. Yeah. Grymt. Okay, nej, men det här var bra. Jag är glad att det ändå. Det känns som att vi har blivit bättre faktiskt. Ja, jag och Walter är inne i huset. Ja, jag kom just in. Kalle också. Ja, alla inne. Ja, innan vi började. Ska vi regroup? Hur är det lär dig? Vad är planen nu? Jag tänker försöka spara ihop lite mera funk. Och så ska jag försöka få in ett airdrop kanske. Jag ska sälja den här, kan jag göra det? Det här var ju kul. Nu kan man ju skjuta på folk. Spara på den där bara. Japp. Det här är ju för sig en blå låda, är det någon som kan öppna den? Säg till, ifall ni hittar en explosiv låda. För det får man mer skott ifrån. Okej.
En explosiv, jag menar, ska jag sälja ett spjut och försöka låsa upp den med, eller? Vad fan heter det? Explosiv tunna är det. Okej. Ska jag sälja ett spjut eller? Du skulle kunna göra det. Nej, jag håller på att... Vem var det som stängde dörren där? Jag får bara fyra. Nej, alltså jag kan öppna dem, men jag skulle vilja testa ett airdrop. Det står den i mitten. Vänta, vi måste vara mer synkade. Jag följer med Kalle som ska hämta funk här. Okej, Andreas. Där är det två perser, det är Valter och Kalle. Japp, de har hämtat funk. Det var en röd i mitten. Ja, det var en i mitten, ja. Stod längst upp. Jag fick 10 funk. Vad har du så du kan öppna? Du är avstängd till att öppna den. Ja, jag vet. Det tar. Men man får 10 funk. Ja, det är... Min fundering är, vill vi ha den här blåa lådan eller ska vi spara till något bättre? Som? Det finns en airdrop. Som ett airdrop. Fast jag, alltså det kostar 115 min airdrop, jag har 70, så frågan är. Är det värt då? Jag vet inte. Jag tror jag sparar den här, för får vi kills så betalar det sig själv. Okay, jag låser upp den här, så får ingen annan den heller. Nej, så fick jag en orange juice, fast i och för sig den är ganska bra. Den är värd 30. Ja, absolut, men det kostar 50 att låsa upp den. Huh. Ja, då är det här är ett litet bra haven vi har här. Ja. Ska vi ta oss härifrån? Ja, jag tycker jag det. Tycker det. Så här, vi går ut här. Du, den där pillen, något har vi inte varit på. Ja, jag tänker hitåt har vi inte varit, va? Där du är på väg nu, eller vi är på väg. Men det ska fixa. Det är mot airporten. Är det? Nej, jag tror inte det. Nej, okej. Okay, vänta, här uppe finns det en byggnad här. Det kan finnas det. Jag tror nästan det var här jag spånade någonstans. Det här vapnet jag har. Jag tror att man behöver vara nära för att kunna träffa med det så bra. Vad är det? Absolut. Du, här är det ju en item. Vad? Ah, nice. En låda. Ja, ah, en vanlig item. Hej och hå. Är det någon som behöver... Det, ja. Jag funderar på det där huset där mitt emot. Ska ni ta det nu då, Kalle? Okej. Okay. Adrian. Ja. Du ser det huset där på andra sidan. Men vi skulle kunna ta det, så kan vi ta röret in där och så ser vart vi kommer. Är ni med på det? Alltså, ser bron, jag och Andreas springer på det uppe. Det finns ett till item där borta bara. Ja, det finns en låda till, vi tror jag tar den fast. Jag stannar här i mitten på bron. Tar du den, Kalle, så craftar jag lite mer pilar. Andreas, du har inga kläder. Nej, jag vet, det är skitsexy, eller hur? En kliv, den tar jag nog fan på mig. Slänga den här, nej, vi måste smaka sälja den här. Slänga den här pungy-sticken och plocka upp den som säljer. Där framme finns det ju... Vart är ni nu då? Vi väntar. Om du kollar upp. Kolla upp. Kolla upp. Där är vi. Okej. Där väntar vi. Då kommer vi! Nu jävlar! Nu känns det som vi har någonting. Alltså jag har skitdåliga grejer, så jag är jävligt glad att ni levererar. Alltså jag har ett spjut och en cleaver. Jag har spjut och en hemmagjord. Jag har smokebomb allesammans. Jag fällde. Jag vet inte när jag fick smokebomben dock. Hittade den säkert i någon skåp eller sådär. Säkligen. Kan man gå här, ja? Ja. Det är fall damage, men inte lika mycket som ork. Tur det. Nej, då dör man ju från allt. Funkalicious! Gör det. Jag fortsätter framåt och bara håller lite koll, så ni kan gå lite bakom om det är typ ett gäng här. Jag kollar bakom oss. Jag kollar uppåt i luften. Jag är kvar bakom Andreas. Jag ser ingenting här. Vi ser, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pers kvar. Dörren är öppen och gasen är aktiverad, så det finns förmodligen ingenting kvar här. Men vi kollar ändå, ibland så kan inte folk plocka med sig allting. Är det Kalle som springer mot gasen? Ja, nej, jag kollar. Jag håller lite utkik ifall den här var det faktiskt inte jag. Är på gång här, va? Det är helt tomt här. Alltså ja, vi lever allihopa, det är ju hatten av. Det var väldigt lugnt för oss. Ja, hur ser det ut? Ja, det är 9 kvar. I sådana fall verkar det som att det känns som att alla fegat på något sätt. Ska vi gå ner till det här huset här nere då? Det kan vi väl göra. Okej. Ner för backen. Ska aktivera gasen. Kör hårt, mannen. Close phase 1. Okej. Det var jag skickade 7 nu, så det var nice att kunna hitta typ en airdrop eller något. Ja, det vore schysst om vi kunde hitta någon spelare där då. Aktivera gasen!
Och här finns det en låda jag kan öppna. Men vänta, ifall jag aktiverar gasen, då får ni skynda er för att den kommer komma hit. Okej, jag öppnar. Jag hoppas jag får något bra vapen nu, för jag har inte riktigt något. En kniv, den här var fan bra. Jag tror gasen kommer in att stanna. Amen. Ja, då fan, tror jag det finns en till gas can här. Okej, okay, ska vi röra oss vidare? Vi måste försöka hitta en airdrop. Det var så jävla nice. Ja, det finns en airdrop på den här. Ja, fast kolla att gasen kommer in också. Ja, men jag hinner. Ja, den är så långt. Ja, det sa jag förra gången. Nej, men alltså, gasen har stannat. Så jag är säker på att gasen har stannat. Ja, jag var 85. Vänta, jag måste gå och säga. Men den är inte alls stannat. Nej, du, vänta. Det där är en annan gas. Ja. Jaha, jag trodde det var den du startade, menar. Nej, men nej. Ta inte det, Kalle. Ja, okej. Okay. Det går inte, till mitt. Inte igen, Kalle. Det var ett annat avsnitt och Kalle aktiverade en airdrop så kom gasen in. Ja, jag går in och tar den här igen och den åker in snabbt som fan. Du aktiverade den. Vi går över bron, eller? Ja, det gör vi. Vi får springa då. Vänta, Kalle, aktiverar du en airdrop? Jag har aktiverat någonting. Okay. Det är phase one, antar jag. Mm. Du måste röra oss mot mitten. Okej, okay, nu är vi vid flygplatsen igen. Snart. Ja. Det skulle vara skönt att hitta något, för jag har sämsta inventoriet hittills. Ja, jag hittar en skön kniv, en kukrig kniv. Jag har alltså, bara det känns som att ni alla relyar på att jag har ett skjutvapen. Ja, här finns det ju, ja, fast jag vet inte om gasen kommer komma. Nej, in jag kommer inte hinna. Den tar ju ganska lång tid, så vi måste ta den i mitten. Så. Ja, jag tänker bara springa här. Jag vet inte om det är resupplier, lådor och sånt där. Ingen aning, men jag tänker bara kolla här. För jag skulle verkligen behöva bättre grejer. Ja. Jag har verkligen behövt typ sälja någonting så jag får ännu mer. Så jag kan garantera en airdrop. Oj, oj. Det känns som vi kan vinna den där. Där borta finns det en sprängtunna så jag kan fylla på mer skott. Ja, det är bra. Hänger någon med? Ja, jag är bakom dig. Här finns ju airdrop annars. Ja, jag kommer. Jag vet inte om man hinner den. Jag är inte helt säker på att du hinner den här, Kalle. Var är gasen? Typ bakom dig. Var tog spränglådan vägen? Här. Jag vill försöka ta den i mitten i så fall. Okej, det dog alltså en till nyss. Så nu är det bara alltså, hälften kvar. Jag har inte tillräckligt. Nej, jag hade inte tillräckligt mycket funk för att... Det är två loners kvar. Vänta. Det är två lone wolves. Jag tror någon av oss kan vinna det här. Vadå, är det bara två lone wolves kvar? Ja, en jag såg så. En till dog nu. Men kolla upp där i himlen. Jag försöker hitta det. Det är vi två lag och sen två loners. Okej, okay, jag går in i arenan ensam och ser vad som händer. Var försiktig för i helvete. Alltså man måste gå in i arenan nu, gasen kommer in. Jag står här bakom. Det är en snubbe där uppe med röd. Vem är det? Jag är beskjuten. Ja, han är där uppe, jag springer runt. Det är en som kommer över gasen. Ja, jag blev skjuten. Ja, det är en snubbe som springer där uppe. Han kommer, han står där, han har fällor runt sig. Han har fällor runt sig. Jag kommer. Ner. Jag tasar honom. Akta på er! Eller ni tar honom, eller? Ja, det tror jag. Akta spikarna, akta spikarna. Oh shit, jag ramlade. Gå på mig. Han har sina spik. Är det du som skjuter, Walter? Ja, jag delar honom. Walter delar honom. Grymt. Okej, då är det han kvar. Sen är det show-off mellan oss. Fast jag har bara 7 skott kvar på den där. Ja, men ta bort den. Vänta, det där... Fan, shit! Jag gick... Jaha, är det där spikarna är inte bra att gå i. Ja. Vänta, någon som skjuter. Jag blir skjuten. Där. Följ bara mig. Var? Jag ser det inte. Där borta. Hans... Jag ser honom. Ja, tysta vart. Ja, nu ska vi vinna. Nu är det viktigt. Är det här dunderspelars moment? Är det nu vi vinner? Jag håller på att skjuta den. Vänta, jag skaffar mer skott. Vart är han? Jag kan inte se honom. Följ bara mig. Om ni kan se mig. Jag ser det. Han kan ha gömt sig till vänster. Okej, nu har jag jävla massa skott. Det blir spännande. Det är intensivt. Är det där han där borta? Jag väntar, men var försiktig för gasen. Var jävligt... Är han uppe på klippan? Ja, jag ser honom. Han försöker skjuta mig, ja. Där, han är på väg mot huset vi brukar vara i. Han är precis vid gasen, han. Han kan ju springa in i den. Oj. Nu sitter han säkert, fan vad tråkigt att han snipe!
Okej, okay. Jag tror jag har en pil kvar, jag väntar. Första vi vinner. Får se vem av oss. Alltså jäklar, jag springer bara runt och möter honom istället. Jag gör det. Kalle ser också ut och gör det. Jag är bakom honom, Ja men shit. Den. Fan vad han fegar. Ja, det hade jag också gjort. Ja. Kommer han mot? Ni ser vad jag gör. Jag är med honom, där är han. Jag fick okay, vänta, han blöder. Nej shit, han gjorde så att tappade den. Vart tog den vägen? Men den ligger på marken förmodligen. Ah shit, det där är ju viktigt. Ja! Fick vi det? Map Closure Phase 2 har börjat. Okej, alla är inne i arenan nu, dukar vi ut det. Vänta, låt mig bara öppna den här. Klockan här. Alla ville ta den där. Okej, äntligen! Där är jag, Andreas i mitt lag. Äntligen blir det showdown i arenan mellan dödspelare. Final 4. Allt att springa in i gasen tar dig. Vad fan? Du måste ju vända. Men shit, jag har inga vapen. Det är dags att dö, Kalle. För fan, det är dags att dö. Jävla mus. Du har en dejt med döden. Fuck you! Va? Jag ser inte ett skit! Vad är det här? Vad gjorde du? Jag vet inte vad jag gjorde. Jag kommer dö när som helst ändå. Vad är det om, Kalle? Jag behöver mena på oss. Nej, jag klev i en fälla. Vad är Kalle? Det är du och jag. Åh, fan! Alltså, Walter kom bakom. Ja, men fan i helvete! Nej, död. Hade typ ingen liv. Fuck, Adrian! Nej, jag kastar bort alla mina vapen. Varför gjorde du det? Ta dem! Ta dem! Gasen! Yeah! Ja, victory! Yes! Oj, oj, oj. Yes! Fy fan. Vad nice. Det var kul. Äntligen. Alltså, i de här avsnitten vi har spelat in har man sett hur vi bara blivit bättre och bättre. Nu var vi final four allihopa. Yes. Baka. Jag fick en kill. Ja. Ja, vi hade jätteroligt. Kalle, vi vann. Vi vann. Du och jag, vi är bäst. Kul för er. 1-0. 1-0 till... Men jag tycker alltid det har gått bra för oss som helhet. Vi har alltid gått långt i matcherna. Ja. Ja. Ja, ni får jättegärna tumma upp den om det är lika roligt som vi hade. Ja. Fan, vad framgångsrika vi är nu. Tack för att ni tittade! Vi ses nästa gång!